Messi är klar för en ny klubb, men det blir ingen återkomst till Barcelona eller flytt till saudiarabiska Al-Hilal som det ryktades om. Den nya klubben blir istället Inter Miami i USA. För ett tag sedan blev det ju klart att Messis kontrakt med PSG inte förlängs till sommaren. Vilken klubb hade du velat att Messi spelade i? Kommentera.